Klart. Ett. Två. Kör. Snabbast från start. Ett, Turbosson. Galoppen bit ner för åtta, Jälarasken. Där framme har vi ett, Turbosson. Två, Lindfors följer i rygg på ledaren. Där i andra spår har vi tre, Kremlin. En bit ut i banan, fyra, Stingers. Med där bakom i andra spår, nummer fem, Sonett Bobak, som i sin tur följs av nio, Raggmunken. Viss körning om täten, tre, Kremlin med fyra, Stingers på utsidan. Där bakom i andra, fem, Sonett Mobak. Alldeles strax kommer vi upp till 500 meters passeringen invändigt. Fortsatt tre, Kremlin. 500 meter har vi avverkat på en 29,5. Tre, Kremlin med fyra, Stingers på utsidan. Vi har de här med två varv till mål. Då tar fyra, Stingers över från tre, Kremlin. En bit ner som första häst i andra spår, fem, Sonett Mobak, med i Dennis rygg, nio, Raggmunken. Invändigt som tredje, ett, Turbosson. Liten lucka till invändige, två, Lindfoss, som i sin rygg har sex, Lannen Mjurid. Avslutar hela, gör sju, Nattfrost, åtta, Jälarasken. Men där fram i täten har vi fyra, Stingers, som andra, tre, Kremlin. Vi kommer upp till 1000 meters passeringen, ett varv på en, 27,8. Fortsatt tiotalet meter ner till utvändige, 5, Sonett Mobak. Bakom Sonett Mobak, 9, Raggmunken. Invändigt finns ett, Turbosson. Fjärde inner för 2, Lindfoss. Vi ser som 3 i andra spår nu, 6, Lannum Jurid, med i Dennis rygg, 8. Jälarasken avslutar hela, gör sju, Nattfrost. Men det är fyra, Stingers, som drar undan i täten. Har några längder till, tre, Kremlin, här med 1200 meter till mål. Fortsatt en bit ner till hästarna som finns i andra spår. Fem, Sonett Mobak, nio, Raggmunken. Alldeles strax ska vi ut på slutrundan i kvällens andra lopp. OLV dubbelkuppen, försök tre. Herman Tvett leder med fyra, Stingers. Där bakom har vi tre, Kremlin. Successivt närmare i andra spår, fem, Sonett Mobak, nio, Raggmunken. Det är fortsatt två ekipage, en bit före de övriga här med 800 meter till mål. Fyra, Stingers, alltjämt med en dryg längd till, tre, Kremlin. Signalerar angrepp via tredje dörren och nio, Raggmunken. Nio, Raggmunken, med bra fart under hovarna strax upp till 2000 meters passeringen för ledande fyra, Stingers del, som vi har travat på 27,2. 500 meter till mål för ledande fyra, Stingers. Fram som andra, nio, Raggmunken. Men det är alltjämt fyra, Stingers, som håller några längder till nio, Raggmunken, här i mitten av slutsvängen. Fyra, Stingers, en bit ner i andra, nio, Raggmunken. Så ser det ut här i utgången av slutsvängen. Alltjämt en klar ledning för fyra, Stingers. Tre, fyra längder bakom, alltjämt nio, Raggmunken. Fyra, Stingers, är vid upploppets början. Det är en bit ner i andra, försöker nio, Raggmunken, ta upp jakten. Men det är fyra, Stingers, som ser ut att ha avgjort kvällens andra lopp. Fyra, Stingers.